Thank you.
deras huvud. Hur fan kunde du inte kolla? Han är ju knockad. Jo, men han kollar, men det är han landar. Du ser ju han landar. Jo, men fan, det är hans hälsa. Men det är hans hälsa. Vad är det jag ska lyssna på? Du har helt rätt. Ja, jag vet att jag har det. Du ser ju han landar. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Tillbaka, Abbe! Bra, Lucas!